Drivkraften från början ändan är ju att vi tillsammans blir bättre. Vi utbildar ingenjörer och vi står för nästan 30% av alla ingenjörsutbildade i Sverige. Så för oss är det ju viktigt då att samarbeta med partner som Scania i det här fallet som ger våra studenter inspiration och så småningom kommer flera hamna i Scania på olika positioner. Och samhället i stort drar ju väldigt stor nytta av att vi jobbar tillsammans helt enkelt. Och jag tycker vi ser tydliga exempel på att innovationskraften och innovationshastigheten ökar tack vare den här typen av samarbete. Och det har vi ganska god erfarenhet av nu, hållit på ganska länge. Och det är klart att det där gynnar oss som bolag, men vi jobbar ju, och jag menar det är bra för Mälardalen i stort, men vi jobbar ju globalt och det gynnar ju våran affär och det vi försöker åstadkomma i alla de 100 länder där vi är. Och en av våra viktigaste uppdrag, som vi kallar för vårt själva syfte, är att driva omställningen till hållbara transporter. Och där har vi ju lärt oss oerhört mycket, duktiga studenter och utbyte där, men också på forskarnivå. Vilket jag då skulle hävda att hela planeten faktiskt drar nytta av. Vi blir snabbare till marknaden med hållbara produkter. Och för oss är det ju väldigt viktigt därutöver att forskarna är ju ute i hela världen och interagerar med sina forskarkollegor. Men det är också viktigt att liksom komma i närkontakt med, vad ska vi säga, saker som behöver förändras och utvecklas ute i industrin. Det är ju jätteviktigt för oss och det gör vi. Alltså vi har ju alltid gjort det, höll jag på att säga. KTH har ju varit med i industrialiseringen av Sverige tillsammans med våra ingenjörer och med parterna och industrin. Verkligen, och vi vill ju se oss som något slags levande labb där liksom forskarna och studenter KTH har tillgång till vår infrastruktur och vice versa naturligtvis. Och ju fler sådana knutpunkter vi har desto duktigare blir vi ju, helt klart. Så det där är ju ett fantastiskt samarbete som jag tycker att vi har byggt upp genom åren. Ja, det är liksom lite sådär föredömet för våra partnerskap är just partnerskapet med Scania och nu när vi går in också i kompetensväxling eller upskilling eller vad vi nu kallar det för någonting så är det ju jätteviktigt att vi kan jobba tillsammans med det så att de nya delarna i tekniken också kommer Scania till del och tvärs om kan man väl säga, för i vissa fall så möts vi ju i att ni har kompetensen och kunskapen och sen så får vi då en vidareutveckling av lärare, forskare här. Mm. Och det är också ett jätteviktigt område. Det handlar ju inte bara om spets utan det handlar ju om den här stora omställningen som vi och all industri ställs inför. Så har vi ju väldigt många människor som är väldigt duktiga inom ett område som blir mindre och mindre efterfrågat. Medan vi måste, och vi kan inte bara satsa på nya medarbetare utan livslångt lärande som vi kallar det för hoppas jag att vi också är ett föredöme i samarbetet med KTH. För oss är det oerhört viktigt att ha den möjligheten att vidareutbilda och omutbilda duktiga ingenjörer inom nya teknikområden som vi kommer att behöva genom omställningen. Och det är inte bara hållbarhetsomställningen, det är också ett oerhört mycket större behov av mjukvarukompetens, AI-kompetens, digitalisering i stort. Och vad som blir nästa det vet vi inte, men om vi ligger väldigt nära så kan vi göra det där tillsammans och göra det bättre.